Varmt välkomna till Palestra Media. Jag kan glädja mig berätta att vi är färdiga med filmen Trot med Magnus Söderman och ni kan nu se den på jonasnilsson.substack.com. Jag lägger en länk i beskrivningen här under. I den här filmen med Söderman så har vi fokuserat väldigt mycket på den visuella berättelsen och Söderman gör sitt livsframträdande i den här filmen. Och för, vi har fått redan några tittarreaktioner på det som menar på att det här är något av det bästa som vi har producerat någonsin. Så missa inte det, gå in på jonasnilsson.substack.com och se den. Och för er som inte redan har sett trailern så kommer den här. Vi hör krigstrummor. Vi ser hur regeringar använder polisen för att slå ner sin egen befolkning. Du har sett det också. För nu ser vi the great reset på horisonten. Och alla de här ingreppen syftar till att förstöra den rena och vackra skapelsen. Allfader Guds skapelse, given till oss att vårda. Och jag ser hur folk inte orkar med det här. Jag ser hur människor, de ser allt det här hända. De känner det här. De vaknar upp till den här verkligheten. Och inser vad det handlar om. Och inser att de måste göra någonting, men det blir för mycket för att de har ingen tro. De har inget att luta sig mot. Så de går sönder istället. De väljer att försöka se bort, att ignorera. De klarar inte av att stå emot för att de har ingen tro. De försöker desperat glömma bort allt de har sett. Och i vissa fall omfamnar det. De blir en del av den världen för att de inte klarar av att stå emot den. För att de saknar tro. Och det är där tron kommer in. Tron gör dig stark. Tron gör dig trotsig. Gör rätt och räds inget. Och om vi alla gjorde rätt utan att rädas, då hade vi levt i en helt annan värld än den vi lever i. Om jag så vandrar i dödsskuggans dal så fruktar jag inget ont. För allfader Gud är med mig, hans käpp, hans stav beskyddar mig.